användningen är bra. Här är det Fröberg. Honka. Fem mot tre, Luleå vinner den. Har ett gyllene läge. Honka har den. Honka, kinn i min och titta vilket skott. Blockering utav Keegan Lou. Han läser det och lägger hela kroppen fram. Cooper går in och bara sätter klubbladet mot den där och vill hålla kvar den vid sargen och bara ta bort tid. Honka. Oj, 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 oj. Nu är det kamp här, ja. Cooper och Tyrväinen hade en uppgörelse där. Här. Connelly, Fröberg, Kinnimin! Skottäckning igen av Keegan, två stycken. Mycket bra spelat Keegan Lowe. Här Kinnimin. Och Honka. Honka. Connelly. Connelly för Kinnimin. Kinnimin, Larmi. Honka i mål! Tyrväinen! 2-1 Luleå! Ja, spelet blir här uppe mellan Honka som förflyttar sig också här uppe när Connelly sätter iväg den. Kinnimin kommer från andra sidan, roterar. Honka tillbaks direkt in i mitten. Allting handlar om att pucken får bättre fart. Från att han skjuter i det läget, Kinnimin, så tittar man på Larmi som ska ha förflyttning mot Honka som i sin tur lägger den direkt över till en Tyrväinen som har backat upp lite grann och skottet kommer. Mycket, mycket svårare för målvakten än att suga på pucken för länge. Så går pucken mycket, mycket fortare. En av de stora publikfavoriterna, han är Tyrväinen, trycker in 2-1. Och just det att Honka spelar direktpassningen tillbaka, får en ny förflyttning på Larmi. Ja, det är det förflyttningen som gör det. Två stycken fantastiska skottäckningar av Keegan Lowe. Första lägen när skott kommer, men Luleå skjuter mycket, mycket mer dessutom. Det gör också att tre spelare blir lite lägre ner. Nu har vi ändå fortfarande de här sekunderna kvar i numerärt överläge. Ja, det är... Över halvminuten ytterligare spel 5-4. Det var ju de absoluta slutsekunderna av spelet 5-3. Här kommer läge för Honka. Honka lägger vidare. Här kommer Kinnimin. Jätterättning från Emil Larmi. Tyrväinen lämnar lite. Här kommer Honka. Detta är målkalaset. Mellan lagen som inte kan göra mål. Det är 3 efter 10 minuter. Erik Gustafsson gör så. Fröberg. Honka, Honka, Larmi. Honka. Erik Gustafsson, Erik Gustafsson mot Fröberg som stod vid bortre stolpen. Här är det Tyrväinen. Oj, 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 oj. De åker och byter det. Erik Gustafsson som är helt slut och byter med Engsen där. Men det är många, många farliga skott. Emil Larmi får bli en räddande ängel för Växjö just i det numerära underläget för Växjö. Pucken ner, det är Lukas Bengtsson och det är intensiva Luleåspelare. De kommer som en getingsvärm och här kommer nästa och det är väldigt nära för Connolly. Och Einar Emanuelsson i andra läget. Nu går Luleå på ångerna. Och pucken ut i publiken, vad säger domarna? Oj, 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 oj. Ja, kommer från hörnet, trampar på, utmanar, tar pucken närmaste vägen. Rask som missar passningen, men den blir kvar hos Connelly som tar in den under klubban. Jag tycker det är bra, när Larmi stöter, då sätter han den under klubban, skapar sig lägen. Var tar den pucken med? Ja, han tar den på benskyddet, bort trä. Och nästan så att Einar Emanuelsson där, Luleå forward, är på väg på den pucken. Det var verkligen flippespel det. Ja, det var det mycket. Men en attack av Luleå direkt numerärt överläge dessutom och attackerar Växjömålet och gör också två mål. Oskar Engsund, ja. Jag har du Johan Thomberg. Här har vi speltid. Ja, det är ju hyggligt med speltid, ja. Ja, det är ju det. Han har ju gjort fantastiskt bra och han har pratat lite grann om hur man börjar spela som back. Det handlar mycket om att spela ett enkelt backspel. Och sen pumpar de på igen. Ja, det handlar om att ta de här initiativen i matcherna och från byte till byte så kan allting förändras. Titta här, Glenn Gustafsson. Glenn Gustafsson! Oj, vad bra han gör det. Det är en benparad från Lassinantti som sen tar hand om egen retur. Vad chans är det? Ja, det händer grejer. Titta från hörnet här. Här tänker man, nej, finns ju ingenting. Men Glenn Gustafsson hittar puck, utmanar Pirochta
och flyttar fötterna jättebra och sen får in pucken mot mål dessutom och sen är det uttagning. Och härifrån då, samma sak. Hugo. Han hoppar fram. Och den pucken, det blir 8.